Nu. Så där trevlig ser den ut. Jag har inte duschat, jag har ingen deodorant och jag skulle äta pizza klockan 8 ikväll och nu går allting åt helvete. Så nu vet ni det. Ja, och nu när jag äntligen står här då så har jag stått här i 2 timmar nu och det är fortfarande för jävligt och jag har fått en flock med kor. Som står och iakttar mig där borta. De står och tittar på mig hela tiden och det känns jävligt jobbigt faktiskt. Men ja, och sen skulle det kosta typ 3-4 tusen förmodligen hela bärgningen. Så jag är jätteglad just nu som ni förstår. Att köra Saab suger hästkuk och i fortsättningen ska jag bara köra Volvo som vanligt. För även om avgasröret ramlar av på en Volvo så kan man fortfarande köra den. Men de här klarar ingenting liksom. En generatorrem. Tredje gången det händer och jag börjar bli less på det här nu. Saab suger outer. Som sagt, kurserna har blivit lite närgångna här. Så jag kan lika gärna göra det bästa av situationen. Nu när jag är strandsatt här utan batteri och utan pengar på mobilen kan jag lika gärna filma lite kurser. Som tittar på mig. Allesammans, fy fan vad äckligt det luktar. Det är någon som har bajsat nu tror jag. Ja, de har kissat också. Fy fan vad hemskt det luktar. Men ja. Det är så här min situation ser ut. När man åker Saab blir man fångad bland kossar helt enkelt. Ja, nu står jag här då och har betalat 1500 kronor för en bärgningsbil. Och jag har betalat 800 kronor för att få bo på hotellet här. Och 160 kronor för kvällsmaten som var jätteliten men jättegod. Och det här är en massa myggor. Det är här jag ska spendera min kväll som jag hade tänkt käka lite pizza och åka till Chaparral på. Och det är väldigt fint här och så, men på något sätt så skulle jag vara lite gladare av att vara hemma just nu. Och imorgon tillkommer det lite reparationskostnader på det där för bilen. Vi synes. Så här ser det alltså ut där jag befinner mig nu. Inte helt fel, men jävla dyrt. Men, det här var det enda hotellet han på bärgningsfirman visste om, så det får bli så. Jättetråkigt nästan.